ikväll är det premiär för tv-programmet där Stjärnornas stjärna, det ni, ska koras. Och det handlar om en, ja, vad ska jag säga, musikalisk mångkamp i åtta grenar. Artisterna ska alltså tävla i genres som, ja, inte nödvändigtvis är deras egna. Och de har förberett sig. It's get hotter than a hoochie coochie. Ja, där har vi. Hotter. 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 En liten hotter. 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 Lägger den långt fram i munnen. Hotter. Hotter. Hotter than. Hotter than. Det är fy vad hemskt. Abraham, you lose. It a whip. Bit a whip. Oh, my God. Bit a whip. Låt det inte klokt. Välkomna Kasper Jonnebrink och Ola Salo. Tack så mycket. Ni har fått jobba hårt. Ja, det var svårare än jag trodde att sjunga country. Alltså. Ja. Det var något helt nytt för mig. Ja, vad är det man måste tänka på? Ja, men, så, jag har jobbat i många år med att ha liksom en sån här elastisk och kraftfull röst. Där det är liksom en sån här omärklig övergång från full röst till falsett. Och helt plötsligt i country, något som kännetecknar country är att det ska höras den där övergången jättemycket. Mm. Istället för så ska det vara så. Någon liten twang där. Ja, så den där skarven. Så att där fick jag, då liksom, jag har fått jobba jättemycket med det, att inte vara så mjuk där. Alltså jag måste säga att ni är oerhört modiga, för ni som medverkar är ju redan etablerade artister med framgångsrika karriärer. Och nu ska, jag menar, ska du ställa dig och sjunga opera, Kasper? Jag hoppas ju det. Ja. Självklart. Det handlar ju om att bli framröstad också så att man går vidare i det här programmet. Och opera hade ju varit fantastiskt kul att få sätta tänderna i. Men riskerar man liksom inte att sänka sitt varumärke som man har jobbat med i? Jo, det här är ju som att kasta sig rätt ut för ett stup. Ja, hörni, det är så roligt. Åtta genres är det som ni ska tävla i, stämmer det? Ja. Ja, och jag har tagit fram ett litet quiz här bara för att testa era kunskaper. Det här är ju också ett folkbildande program. Och jag är ju fantastiskt duktig på just sådana här saker. Och vi börjar, alltså det är ganska enkelt här, så jag tänker ni där hemma, ni kommer säkert briljera också. Latin tänkte vi börja, men det är ju en det har jag studerat i 3 år på gymnasiet, så då, det här kan jag nog vara bra. Det här kan du. Kanske. Alltså sån latin. Ja. Ja. Sån latin. Ja. Det här är brasiliansk dans, men gruppen är fransk. Vad heter låten och gruppen? Ja. Ola? Alltså, låten hette kanske Lambada. Ja, rätt! Ja. Och kan du bandet? Nej. Los Lambados. Bra gissning. Kaoma heter de. Det här var ju en jättestor hit i slutet på 80-talet. Ja. Och, ja, sjunga latin, är det en speciell utmaning i det? Det tycker jag nästan är det läskigaste. Mm. Vad tycker du? Ja, men det är ju mycket passion, det är mycket värme, svett och grejer som ska fram i både rösten och framförallt i rörelserna. Ja, vi pratade med er sångpedagog Sanna om att man måste sjunga med könet också. Igår gjorde så, ja, de säger det. Ja. Och det har vi jobbat på lite grann. Men, ja. Men alltså, det är också någonting när man som så här... det är så lätt att bli... känna sig extra stelt svensk när man ställs inför latingenren. Och det är väl det som är utmaningen, att våga vara lite mer loose. Och ja, och hur känner ni då inför opera? Jag har hört några som säger att det här är den svåraste kategorin. Jag vet inte vad ni säger. Men vi talar naturligtvis om Birgit Nilsson i det här fallet. Vår största internationella operastjärna. Vilken stämma sjöng hon i? Och vad heter det? Det är ju högt upp någonstans. Hon är ju samtidigt inte ljusaste sopran. Är hon en mezzosopran kanske? Ja, bra gissning. Sopran. Okay. Ja. Och om man vill lägga till koloraturen där, så en dramatisk sopran. Oj. Ja. Hon hade några fantastiska roller. Hon sjöng i Tosca mot Jussi Björling. Och det är gott. Ja. 300 gånger gjorde hon prinsessan i Turandot också. Ja. Ja, då går vi vidare där med operan då. Är det lätt eller svårt? Jag vet inte, jag har hört att om man har en stark röst så kan man efterlikna operan. Men sen om det är rätt teknik, det har jag ingen aning om. Har ni testat det ännu? Ja, lite. Jag blev förvånad att jag var sämre på operan än vad jag trodde. Alltså, jag har lyssnat på opera hela mitt liv.
Och tog lite sånglektioner när jag gick i skolan. Så jag trodde, ja men det där med opera, det har jag koll på. Så har jag försökt lite nu, så inser jag att jag har verkligen ingen koll alls. Får jag vara med i tävlingen så länge, så, vilket jag gärna vill, men då kommer jag behöva få jobba mycket. Eller när man liksom låtsas sjunger opera hemma i duschen, vilket jag hoppas att ingen någonsin har... Det har ju vi testat lite grann här nu. Ja. Mm. Hur låter det då? Ja, men nej, det vill jag absolut inte låta här nu. Det skulle vara om man får ta med sig en dusch upp på scen. Ja, möjligt. Men det är ju någonting med att när man har så här lite tid på sig för att tillägna sig en helt ny teknik och liksom en helt ny stil att sjunga. Man kan ju inte göra det på riktigt. Så man måste ju ändå... Man får ju lite köra fake it till you make it. Mm. Och att man får ju leka opera. Men att göra det på ett sätt så att det ändå... Det ska ju ändå bli bra, för hela utmaningen med det här programmet är också att vi ska tillägna oss helt nya stilar, men det ska ju inte bli bara ploj av det i slutändan. Nej. Det är inte som att man går upp på skolscenen och mimar lite till någon. Liksom det ska bli bra opera och bra country. Det Kasper, ja. Du är ju gammal hårdrockare, har förstått. Ja, hade ju något hårdrocksband där innan vi startade Malmringarna. Ja. Vad hände sen? Ja, men sen gick vi i pappas fotspår. Ja. Hörrni, 73 bildades AC/DC. Och två av bröderna som var med och bildade då, de är fortfarande kvar som originalmedlemmar. Vad heter de? Räcker med efternamnet? Ja, Angus och Malcolm Young. Ja, det kunde ni båda två. Nej. Nej. Okej, vi går vidare till nästa genre. Det handlar om country. Vi såg smakprov att ni övade där i början. Och en av de stora låtarna för den breda allmänheten, det är ju I Walk the Line med Johnny Cash. Världens bästa countrylåt enligt tidningen Rolling Stone. Jag vill att ni fullföljer den här meningen som kommer i låten. I keep a close watch on this heart of mine. Vad kommer sen? Ingen aning. Jag vill minnas att I keep my eyes wide open all the time. Ah, du kommer briljera. Rola. Alltså, kan inte tävlingen vara så här? Men det kommer ju vara lite trivia också. Vi har ju ändå popprofessor Jan Gradvall med oss också. Ja, det är sant. Men det var som jag sa innan att quiz är inte min starka bit. Men du är en strålande artist. Har ni roligt där på scenen? Det har vi. Vi har faktiskt väldigt roligt. Och framförallt, som Ola sa förut, att vi är ett skönt gäng bakom scenen. Och det tror jag är väldigt viktigt. För det är ju dock en tävling som vi ska vara med i. Men man försöker ju tänka bort det där med tävlingen lite grann. Och så bara ha riktigt kul istället. Ja. Och nu åker ni till studion. Japp. Vad händer? Ja, då ska vi öva lite och kamerarepa lite. Ja, bli genrep. Gå omkring, vanka av och an och äta studiogodis i några timmar. Mm. Ja. Alltså, nu var ju inte det här någon riktig tävling, men du vann ändå med 4-0, Ola. Ja. Det tar igen det på country. Ja, tack snälla. Vi har haft lite för mycket avstånd här. Och nu äntligen får jag ta i hand. Tack så mycket för att ni kom. Tack så mycket. Lycka till ikväll. Ska titta med stort intresse. Mm.